Lindrig matte. Vilken skog. Ska vi koppla istället så att vi får lite... Det är viktigt att hon är i någon typ av rörelse. Ja. Lite... Jag ska inte prova någon egen leksak. Jo, jo. Absolut. Vi ska se om det... Ja. Ja, bra. Det var det vi höll på med. Det var den där som föll ner från himlen. Ja, jag var just. Jag tror nog att jag tyckte den här var bättre. Ja. Vi börjar ju med den. Varför ska vi hålla på att ändra oss? Jag tror inte man får skriva sånt här i protokollet. Ja. Jaha, kan vi... Den föll ner längre bort, det hörde jag. Sådär, Matte.